Hej, Erik Malmsjö heter jag. I den här filmen ska vi titta lite vidare på Google Drive och de olika funktionerna inne i Google Drive. Och framförallt Google Documents, eller dokument som det bara heter. Jag har tagit mig till Googles startsida här och troligtvis är du kanske redan inloggad. Annars kan vi då logga in med det användarnamn vi skapade vid ett tidigare tillfälle. Och jag skriver i min valda e-postadress. Allt är lika speciellt det där med lösenord. Man trycker två dem att funka. Sådär, nu är jag inloggad. Jag ser min lilla fina profilbild där uppe. Och jag klickar helt enkelt på Drive. Och här inne nu då så är min startsida. Jag har skaffat ett ganska nytt konto så att våra miljöer ska ungefär se ungefär likadana ut. Och jag har skapat ett litet dokument här nere, men det kommer komma till alldeles strax. Det finns någonting som kallas då för Google Drive och att man kan hämta hem någonting. Och det här är någonting vi kommer stifta bekantskap med i en senare film. Man kan installera det här lokalt på sin dator. Och jag sitter just nu i en Mac, men i och med att det här utgår från en webbläsare så ser det exakt ut likadant i både PC och Mac. Och lite beroende på vilken webbläsare man har så kommer det här funka mer eller mindre bra. Jag skulle rekommendera att ha en nyare version av Google Chrome till exempel. Och kanske inte en äldre version av Internet Explorer. Men det är någonting som ni får testa och jobba med själva. På vänstersidan här så kan vi då skapa olika saker. Jag har lite olika menyer här, vi kommer gå in på dem lite senare. Men längst upp så har jag något som heter skapa. Och jag kan då välja mellan lite olika verktyg. Jag kan skapa mappar, det kommer jag göra alldeles strax. Skapa dokument. Och dokument är väl lite grann, om man jämför det här med Microsofts produkter, så är det lite grann som Word. Eller en nedskalad version av Word. Presentationer är som PowerPoint, kalkylblad då är som Excel, och vi kommer också gå in lite senare på någonting som kallas för formulär. Hur man kan skapa väldigt enkla och smidiga webbaserade formulär för att göra en liten temaundersökning i klassen till exempel. Men det första jag ska göra med att skapa en mapp. Och den här kommer då heta, kommer döpa den till en kursnamn här, bara för skojs skull. Digitalt skapande. Sådär. Bara. Och då får jag då min mapp digitalt skapande. Jag ser den både här och jag ser den ute på min högerkant. Och vill jag nu då placera dokument inuti min mapp digitalt skapande? Ja, antingen kan vi då roa oss med att dra och släppa redan dokument som vi redan har haft sedan tidigare. Släppa in den där. Lägger den där inne. Eller så kan jag då stå i min mapp. Och då ser man här uppe, då står det min enhet, står det digitalt skapande. Och då kan jag skapa då nya dokument här inuti. Då går det till skapa och jag väljer då ett dokument. Och det är det vi kommer fokusera på i den här filmen. Och här har vi då mitt dokument. Och vad är det vi ser framför oss? Ja, det är en nedskalad version egentligen utav Word kan man väl säga. De har väl komprimerat och på något sätt tagit med de absolut viktigaste och mest användbara funktionerna med in i det här programmet. Och det första vi gör då, längst upp till vänster, då är det namnlöst dokument. Och här ska man då namnges dokument. Och det här är ganska viktigt att man gör det, för det är också någonting man kan arbeta med att söka på sen. Och då ser vi då namnet här uppe. Och de flesta utav er som har suttit i Word tidigare vill, ja, men jag vill gå in och spara. Och gå in på arkiv och sen så, nej, det fanns ingenting som heter spara. Det finns ingenting som heter spara som. Och det kommer vi prata lite mer om lite senare. Men det som är en av de finaste sakerna med det här, det är att så fort du har internet igång så kommer det här ligga och spara ditt dokument hela tiden. Så att du inte riktigt var rädd för att saker och ting försvinner från dokument, utan förvissa dig om att den då har sparat.
Men det ser man också en indikation här uppe på att ja, alla ändringar har sparats i Drive. Skriver hej. Då står de och sparar direkt. Och sen så har alla ändringar sparat. Så den kommer ligga och spara hela tiden kontinuerligt. Sådär. Jag har då börjat och skrivit någon form av rubrik. Och det jag har då som val att jobba med här uppe. Längst upp till vänster så har vi då skriv ut. Om du har en dator som är uppkopplad mot en skrivare på något sätt så kan vi då skriva ut det här dokumentet. Vi kan gå tillbaka likt ångra i Word. Fast vi har en liten ikon för det här. Eller stiga framåt igen om man ångrar att man hade ångrat sig. Kopiera cellformat. Kommer att jobba lite gärna med senare. Vi har vanliga formateringsmenyer här. Vanliga texter och brödtexter. Men så kan vi då sätta det till en rubrik istället. Om vi vill. Och det finns lite olika underrubriker och varianter man vill jobba med. Beroende på vilken av de här man ändrar då så kommer man ändra typsnitt och storlek per automatik. Vill man då vara lite speciell själv så kan vi då gå in och ändra då typsnitt per automatik. Och här ligger då ett exantal typsnitt från början. Även här då, de skalat ganska mycket. Men man har de vanligaste typsnitten som är gångbara. Vi har Times New Roman, vi har våran Verdana, Arial, Korean New. Man kan då lägga till fler typsnitt om man vill. Vi har möjlighet att ställa storleken på texten. Inga problem med det heller. Vi har möjlighet att göra den fet, kursiv och understruken. Och ändra då textfärg. Om vi vill då att någonting ska ha en annan färg i sin text så kan vi då på ett enkelt sätt byta textfärg. Nästa funktion då heter bakgrundsfärg. Och vill vi då att markera ett stycke text att ja, men det här är någonting riktigt extra att belysa så kan vi då lägga till en bakgrundsfärg. Lite grann som man strukit ur det med en överstrykningspenna. De här två kommer jag spara lite grann. Hur man skapar länkar och hur man kommenterar. Jag kommer komma tillbaka dit. Precis som Word så kan vi ha möjligheten att kunna justera formateringen om vi vill ha den vänsterjusterad, om vi vill ha den centrerad i mitten, om vi vill ha den vänsterjusterad eller då marginaljusterad. Om vi hade skapat mer text här så har vi då möjlighet att få de här då texterna att hamna i fina kanter. Vi har möjlighet att ställa radavstånd. Och från 1,15 då som är standard här inne till 1,5 eller 2. Och vi har möjlighet att skapa listor på olika delar av texten. Jag ska ta tillbaka min formatering här. Steg. Steg 2, steg 3. Vill vi då sätta de här som en lista istället så tar vi och markerar de här så har vi möjlighet att göra dem till en numrerad lista eller en punktlista. Och vi kan då jobba med indrag och öka och sänka indrag. Vill man då ta bort all formatering, vilket skulle kännas ganska skönt här på texten, så kan vi då markera all text och rensa formateringen så att den blir ren igen från början. Så det här är de vanliga funktionerna då inuti Google Drives dokument. Det är några jag hoppat över här. Jag tänkte framförallt stifta bekantskap med infoga länk och kommentera. Men jag börjar med infoga länk här. Om vi då vill infoga länkar till andra dokument eller hemsidor så kan vi då ha möjlighet att infoga länk. Så jag klickar på infoga länk. Jag har möjlighet att ange då min visningstext. Om vi då vill gå till SVTs hemsida
så är det möjligt att antingen då lägga in en webbadress. Jag kan lägga in en e-postadress, jag kan göra ett bokmärke. Klickar vi på OK här, ja, då får vi den här klassisk blå färg. Och när jag går med muspekaren över den här då, så får jag möjlighet att kunna titta på länken eller andra då. Någonting som ni är säkert intresserade av att få med in i ert bildarbete eller textarbete, det är ju infoga bilder, infoga små skisser. Och allt det här kommer vi ta i del 2-filmen om Google Documents. Tack för att ni har tittat!